Jordens kåpar flyger. De ser allt och existerar som en förlängning av allfaderns sinne och minne. För just det de heter. Hugin, sinne. Och Munin, minne. Och det är det senare vi ska tala om idag. Alla har vi hört begreppet mannaminne. Ordet förklaras ofta som ett tidsmått som omfattar en levande persons minne. Men drar vi verkligen gränsen där? Skulle det kunna finnas något mer bakom teorin att våra förfäders minnen lever vidare genom oss? Inte bara på en muntlig eller en litterär nivå, utan också genetiskt. Låt oss undersöka saken närmare i detta avsnitt av Folkpodden. Välkommen till episod 2 av Folkpodden. Mitt namn är Linus Borgström. Detta avsnitt spelas in den 5 februari 2017. Folkminnet är, till skillnad från mannaminne, definitionen av ett folks samlade tro och föreställningar och därmed per definition en svensk översättning av ordet folklore. Under detta paraply vill man ofta samla saker som traditioner, sägner, spökhistorier, visor, sagor med mera. På ett större plan hamnar ofta detta så kallade folkminne under fliken kultur som en lite oviktigare anekdot jämfört med historieböcker vars skeenden kanske kan styrkas med arkeologiska fynd. Men är det verkligen så att folkminnet bara är kultur? Ett uttryck för vad människor tror eller har trott? 1938 grävdes ruinerna av Sverresborg i Norge ut och i en gammal brunn hittades där ett skelett. Till en början ansågs det vara ett makabert, men tyvärr ganska vanligt fynd, då det hände att man la lik i brunnar för att förgifta grundvattnet efter att ha stormat och bränt en fortifiering som man ansåg att ingen skulle ha rätt att bruka framöver. Vi kan läsa i texten från sagorna. Baglarna tog allt godset som var i borgen, och efterpå brände det i kvart ett hus som var där. Det tog en död man det fann där och välte han ned i brunnen. Och så förte de sten i till det var fullt. De satte bymännen till att bryta ned alla murarna, för de skildest och de brände alla langskipa till kungen för de få bort. Så tog de iväg till upplandet att tyckte och de hade vunnit flust med gods. Det intressanta här är att fyndet bekräftar ett stycke ur Sverresagan som handlar om slaget vid Sverreborg år 1197. En saga som liksom alla andra sagor alltid sätts i ljuset av överdriven propaganda med mycket liten grund i verkliga händelser. Vi har alltså ett folkminne som plötsligt har bekräftats av vetenskapen. Slagen mellan baglarna och birkebeinerna är en stor del av Norges historia som ännu lever kvar i det norska folkminnet. Inte bara genom fortsatt historieberättande utan genom konkurrens mellan bygder, mellan samlingar av familjer och ättelinjer. Liksom folkungar och svear, liksom asar och vanor, har konflikt och konkurrens sållat våra ätterled sedan tidernas begynnelse. Och likt är på våra själar kan vi ana deras inverkan på våra gärningar idag. Oavsett hur mycket vi förespråkar allas lika värde där, håller vi några närmare hjärtat än andra. Inte på grund av deras hudfärg eller vad de tror, utan på grund av den historia vi delar. Today. The sons and daughters of Europe are scattered all around the world, and we think of ourselves as being Americans or Canadians or Germans or Danes. But beneath these newer labels, there lurks an older and more essential identity. We are Angles and Saxons. We are Vikings. We are Hermundari, Chati, Cheruski, all the old tribes from which we are descended. We have been Europeans for about 40,000 years. We have been Christians for considerably less than 2,000 years. Perhaps it is time that we took a look at the path of our ancestors, the way that they related to themselves, to the gods, to the world around them, and see if there isn't something there that can benefit us
real, ordinary, live human beings in the 21st century. Asatro är en europeisk ursprungsreligion. Vad innebär detta uttalande? Jo, det innebär att asatro, som ett paraply, samlar inte bara de sagor som de nordeuropeiska folken bär med sig och för vidare, utan deras gärningar, deras livsöden, deras stordåd och deras fall, deras segrar och inte minst deras uppoffringar. Händelser så starka att de format oss till de vi är idag, till något som vi bär inom oss och som växer till liv genom att vi uppfostras i ärlighetens och hederns namn. Genom att främja styrka tillsammans med ödmjukhet, stolthet men också storsinthet. Att känna samhörighet med människorna som man har omkring sig är en självklarhet. Men att känna samma samhörighet med våra förfäder är tyvärr en bortglömd företeelse. 1985 skrev Stephen McNallen, som vi precis hörde, grundare av Asatru Folk Assembly, en kontroversiell artikel i tidskriften The Runestone, som talade om just detta utökade folkminne. Detta arv som förs vidare, inte bara genom tradition, utan genom ättelinjer, genom blod. Han kallade det metagenetik och baserade det på 5 karaktäriserande pelare. Släktskap. Beskrivningen av en koppling, oberörd av tid och rum, som sammanlänkar människor. En koppling som vi kan finna överallt i naturriket, men som tillsammans med de övriga grundpelarna är specifik för just metagenetik. Likhet. Vi är vana vid att saker och ting hänger ihop rent materiellt, men metagenetik påstår att även människor som är nära genetiskt besläktade delar en icke-fysisk koppling som inte är bunden av tid och rum, och att kärnan av denna koppling är beroende av likheten mellan delarna. Hierarki. Som många tycker om att säga så är alla människor besläktade, men alla människor är inte lika nära besläktade. Inuti den vida cirkel som är mänskligheten finns otaliga mindre cirklar som representerar de många folken. Och om du föreställer dig perfekta, obrutna cirklar, då tänker du fel. Individuella familjer, klaner och stammar rör sig dynamiskt bland varandra, men strävar sällan från sin egen kärna, då detta sällan ger framgång. Holism. Komponenterna som utgör en individ ses bäst som något som skapar en helhet. Detta är oftast omtalat som kropp, sinne och själ. Men även om människorna nu för tiden erkänner till viss del att kropp och sinne påverkar varandra, är det få som vill se kroppens och sinnets koppling till det andliga. Slutligen, andlighet. Släktskap och likhet påverkar temperamentet, värderingar, psyket och hur en religiös eller icke-religiös närvaro manifesteras. Vissa av dessa ting, till exempel temperament och värderingar, kan ha sin rot i själva DNA-koden, men de andra delarna är vetenskapen fortfarande oviss om var de har sitt ursprung. Däribland andligheten. McNallen fortsätter med att förklara den oerhörda vikten av att se metagenetik som en teori i ständig utveckling. Något att diskutera i takt som forskningen går framåt. Men jag vill själv poängtera vikten av att inse att oavsett om inte metagenetik kan bevisas, finns det en viktig sanning att finna här. Vi är summan av tusentals år av gärningar. Och många av dessa gärningar har gjorts på grund av våra förfäders ursprung. Om vi väljer att värdera detta upp till oss. Men glöm inte att alla val har konsekvenser. Och en kort blick tillbaka på ditt eget liv. Och detta bör bli glasklart. Asatru Folk Assembly är naturligtvis inte ensam om denna bilden av vårt genetiska arv. Fråga vilken israel som helst och du kommer att få ett liknande svar. Fråga en shintoist från Japan och du kommer att få samma svar. Att nämna metagenetik vid namn eller bara en diskussion om dessa möjliga innehåll kommer att möta motstånd. Men denna bild av vårt arv har inte sitt ursprung i ett hat för andra folk. Det har inte sitt ursprung i våldsamma ideologier eller forna politiska sammanslutningar, vinnare eller förlorare för den delen.
Nej, det har sitt ursprung i en kärlek för familjen. För arvet och människorna som är villiga att offra allt för att upprätthålla de värderingar som gruppen delar. Kom ihåg att när du kräver ut din rätt för att existera måste du förvänta dig att andra kommer att göra detsamma. Och alla som söker sina rötter, var den än kommer ifrån, bör uppmuntras att göra detta. Jag vet mycket väl att detta är ett kontroversiellt ämne, men ett ämne som är ständigt aktuellt. Något som jag påminner om för knappt en månad sedan, när jag besökte Göteborg och passerade ett antal bioaffischer för filmen Assassin's Creed. Och till min förvåning kunde jag läsa filmens så kallade tagline längst upp på postern. Your destiny is in your blood. Ditt öde vilar i ditt blod. Modigt, tänkte jag, med ett leende på läpparna. En man i vackra kläder ligger stilla på rygg, greppandes sin snidade pilbåge över bröstet. Kring honom ligger förgyllda föremål, vapen, mat och dryck, verktyg och blommor. Ett sorgset gråtande höjer sig över sålet från människorna som samlats i cirkel kring mannen. Då hans fru sakta går in i cirkeln för att ta sin plats bredvid sin bortgångna man. Hon lägger sig bredvid honom för att följa med honom i nästa liv. Och vad som händer härnäst är lite osäkert. Det enda vi vet är att hon bränns på bål tillsammans med sin make. Om hon bragde som livet innan elden slukade henne är okänt. Men det är en ärofylld död. En frivillig sådan. Ty hon vet med all säkerhet att detta inte är slutet, utan bara en övergång. Hon vet det lika säkert som alla de människor som samlats för att bevittna händelsen. Nu kanske du föreställer dig en vacker fjord. Ett stort vikingaskepp och en gigantisk röse på en plats någonstans i Norden där allt detta äger rum. Men faktum är att vi befinner oss flera tusen år tidigare än vikingatiden, i nordvästra Indien. Det är en begravningsrit för en mäktig herre inom den ariska adeln, kanske från folket Skytierna. Ett folk vars ursprung är lika mystiskt som det som sker med oss efter döden. Vissa teorier beskriver dem som ett folk som invaderade Indusdalen, andra teorier beskriver hur de uppstår där. Skytierna kommer vi prata mer om i ett annat avsnitt, när vi pratar om Ynglingasagan och Odins ursprung. Men vad vi vet med säkerhet är att deras tro på reinkarnation var identisk med den vi såg under bronsåldern, under folkvandringstiden och vikingatiden i Norden. Vi vet också att denna rit ägde rum i Indien i modern tid, ända fram till den brittiska koloniseringen av området. Detta folk, som vi idag känner som indoeuropeer eller indoiranier, skulle svepa västerut över Europa för att slutligen forma några av de mest framgångsrika civilisationer som någonsin existerat. Däribland även det persiska imperiet. När elden slukat den ariska adelsmannen trodde man att han och hans fru skulle reinkarneras i en annan värld, där de skulle leva sitt liv för att slutligen dö på nytt och reinkarneras åter i vår värld. En cykel som vi snabbt känner igen från asatron, där till exempel en krigare dör och förs till Valhall. Där kommer han träna för att slutligen dö igen i striderna vid Ragnarök, varpå allting börjar om på nytt. Vi ser alltså den ursprungliga indoeuropeiska eller ariska uppfattningen av tidens, livets och medvetandets gång som inte följer en rak linje, utan den är cyklisk. Och om så är fallet, vem vet hur många cykler som redan passerat? Kanske är det just dessa gångna liv vi ibland som barn kan minnas. I've come to the point with regard to reincarnation
that I think not only is it a worthy subject of investigation, but that the evidence strongly suggests that it may, in fact, be true. Well over 50% of the Earth's inhabitants believe in some form of reincarnation. So it's very widespread. And for Tom Harper, the most compelling evidence comes from the work of the late Dr. Ian Stevenson and his successor, Dr. Jim Tucker. This work began here at the University of Virginia back around 1960. Ian Stevenson was the chairman of the Department of Psychiatry. When he heard about these cases from various parts of the world of very young children who said that they remember previous lives, and he was curious enough where he decided to investigate and spent the next 40 years of his career traveling to various parts of the world. And he and his colleagues during that time, we've now collected over 2,500 cases of these young children who were making these claims. Detta klipp kommer från en kort dokumentär som beskriver hur sexårige James Leininger till synes kunde minnas hur han dog under en flygräd över Iwo Jima den 3 mars 1945. James beskrev med kuslig tydlighet omständigheterna kring händelsen, hur han lyfte från hangarfartyget Natoma Bay för att snart bli attackerad och som ett resultat av ett direkt skott mot motorn krascha och brinna inne i flygplanet. Hur kunde James minnas en händelse som när han berättade den skett mer än 60 år tidigare? Efter att föräldrarna forskat hittades så slutligen en man vid namn James Houston Jr. som var den enda som dött den 3 mars 1945 under exakt samma förutsättningar. Detta kusliga sammanträffande bekräftade även en teckning som lille James gjort tidigare. Den föreställde ett kraschat plan som brinner med texten James 3 bredvid. James tyckte vara den reinkarnerade James Houston Jr. och därmed den tredje James i ledet efter Houstons far. Men James är inte ensam. Universitetet i Virginia i USA studerar just nu en databas på över 2500 fall av påstådd reinkarnation, där de flesta beskriver hur barn minns ett tidigare liv. Även i Sverige har vi ett känt fall av reinkarnation, där tvååriga Barbro Carlén, så fort hon lärde sig tala, sade att hon inte alls hette Barbro, utan Anne. Och att hennes föräldrar inte alls var hennes föräldrar. Senare skulle hon påtala att hon hette Anne Frank, den samma som levde i Amsterdam under andra världskriget. Ett enkelt trick och fantasi kan man tycka, men en viktig detalj är att de dagböcker som publicerats och beskriver Anne Franks liv inte var kända i Sverige vid tiden då Barbro upplevde minnena. Givetvis ska man ta alla dessa rapporter med en stor nypa salt, men, sant eller ej, så finner man snart en väldigt intressant gemensam nämnare. Nämligen trauma. Det som minns tidigare liv har många gånger bragts om livet på ett brutalt eller på annat sätt mycket traumatiskt sätt. Och dessa traumatiska händelser kan man nu med forskningen bevisa hur de påverkar generna. I en studie publicerad i tidskriften Nature Neuroscience berättar Dr. Brian Diaz hur möss som utsätts för trauma för vidare ett slags minne av händelserna. Först via sperma som sedan bygger en genetisk kod hos avkomman som per automatik vet att undvika samma faktorer som skadat sin tidigare anfader. Speciellt vanliga minnen som tycks föras vidare berör fobier, rädslor och oro och olika former av posttraumatiska stresssjukdomar. Professor Marcus Pembry från Londons University College fortsätter: jag tycker att det är dags att forskningen tar mänskliga transgenerationella reaktioner på allvar. Med tanke på våra alla tusentals år av krig och allianser som vårt folk varit utsatta för, tycker jag personligen att denna forskning visar mycket tydligt varför våra förhållningssätt till andra folkslag är som det är. Vi minns helt enkelt hur våra förfäder behandlats och vad som åsamkat dem mest skada. Så mycket för att människors olikheter bara är ett socialt påfund. De vediska skrifterna, som beskriver bland annat den ariska begravningsriten jag tidigare nämnde, talar också om förfädersdyrkan
och hur viktigt hedrandet av dessa var och är. Inte minst vid ett tillfälle som kallas Shraddha. Där utför man en rit som kallas Pitrupaksha, som pågår i 15 dagar där man hedrar sina förfäder med offergåvor, ofta i form av mat och dryck, precis som inom asatrons blot. Nu i februari äger några blotrum och jag vill gärna göra er uppmärksamma på dessa. Disablotet, som vi kallar det, kan tolkas på lite olika sätt, men ett av de vanligaste sätten att se disarna på är som kvinnliga förmödrar, andarna av det som kommit för oss. Vissa ser även disarna som en synonym till nornorna, som spinner ödets väv. Hur som helst handlar det om att begrunda vårt öde, att hedra de som kom före oss och framförallt en chans för dig att komma ut och träffa andra med samma nyfikenhet och intresse för vårt folk och vårt folkminne som du. Den 11 februari hålls Disablot vid Assurshögen vid Upplandsbro tillsammans med Bifrostfolkets blotlag klockan 15.00. Gode är Peter Kohl och Gudje är Kajsa Falk. I Skåne kommer Disablot att äga rum i Helsingborg den 12 februari klockan 16.00 på Lassemansvägen på gångavstånd från centralstationen Knutpunkten. Gode är Rune Forsén. I Norrköping kommer Disablot att äga rum den 18 februari klockan 10.30 vid Ekenberg. Gudje är Nettan Karlsson. Mer information om dessa blot som organiseras tillsammans med Nordiska Asasamfundet finns på facebook.com/folkpodden eller folkpodden.wordpress.com, där du även kan hitta mer information om denna podden samt kontakta mig. Tack för att du har lyssnat. Må alla gudar och förfäder finnas vid din sida. Denna podcastinspelning är ett ideellt projekt. All musik som används i avsnittet samt alla ljudklipp kommer att finnas på folkpodden.wordpress.com eller facebook.com/folkpodden.